Ja, då står vi här på nytt återigen och ja, vi vill egentligen bara tacka alla de som har kopplat upp sig på Patreon hittills. Vi har nått lite drygt 10% av den summan som vi försöker uppnå. Och målet, vi har satt upp i $5,000 och det ska vi försöka nå då på en 6 månader till 12 månader. Och ja, vårt första inköp här nu och som vi kommer ha råd med redan den kommande månad, det är en ljusutrustning. Vi har fått lägga vansinnigt mycket tid. Första dagen fick vi säkert lägga 2,5 timmar bara för att få rätt ljus där vi nu står och spelar in. Och det hoppas vi att vi ska kunna kapa ganska rejält i tidsmässigt så att säga. Och har vi råd så ska vi även försöka införskaffa en green screen så vi kan klippa in en bakgrund i bakgrunden och kanske göra det ytterligare något lite proffsigare framöver. Och ja, nej, återigen, vi vill bara tacka för det helt enkelt.